Här på Campus Albano tar vi emot träd som av olika anledningar behöver förflyttas. Att ta emot träd från andra områden har många hållbara fördelar. Uppväxta träd har ju till exempel både estetiska och ekologiska värden redan från dag ett. Och på Campus Albano får träden leva vidare och fortsätta spela en viktig roll i stadens samlade ekosystem. Utvecklingen av Campus Albano sker i samklang med naturen och fokus är att skapa ett hållbart campus. På Campus Albano så kommer delar av parken att bestå av en slags skogsmiljö. Den här skogsmiljön ska innehålla en blandning av träd med tydliga säsongsskillnader. Och för att uppnå det tar Svenska Bostäder och Akademiska Hus emot träd från olika delar av Stockholm. Och på det sättet får träd som annars skulle ha avverkats en ny chans hos oss.